Ström vid bollen. Andersson vill skjuta. Och skjuter i mål! Nionde målet för säsongen. Helsingborg tar ledningen borta mot Jönköping. Kristoffer Andersson. Assist från Linus Bergström. Skriv in det tillbaka. Hoppa på för Petersson, han är före. Jönköping spelar då elegant spel igen utav Helsingborg. Och där finns Jakub Kupecki och rakar in 0-2. Femte målet för säsongen från Jakub Kupecki. Vi skriver 9-22 och 0-2 Helsingborg. Svanberg. Skjuter i mål! Då har vi mål från vår profil i Jönköping. Fram till 1-2 då. Mål nummer 4 för säsongen av Anton Svanberg. Under press där, man löser det Hansson. Oskar Rolin längst upp för Jönköping och här vinner Rolin bollen. Bergström slarvar. Slarv av kapten Bergström i Helsingborg. 5:30 andra perioden. Jönköping kvitterar. Oskar Rolin med sitt sjunde mål för säsongen. Hult framför mål och så Noah Johansson här med boll på höger sida. Man har Svanberg på skott kan jag tänka. Svanberg. Nyström. Nyström tar skottet och Nyström hittar målet. Det tar 19 sekunder för Jönköping i 5-4. Och Hannes Nyström ser till att Jönköping har vänt 0-2 nu till ledning 3-2. Här är Ström hem på Hansson och här är Andersson som nyper till. Mål nummer 2 i matchen fram till 3-3. Målskytt då Kristoffer Andersson. Som nu står på 10 mål den här säsongen. Efter 13:57. Protest, en utvisning som Rasmusson sitter av. Då 5-3 för Jönköping. Gyllen är läge för hemmalaget att ta ledningen och det gör man. Efter blixtrande snabbt spel så är det Noah Johansson som prickar in 4-3. Minuten kvar där utav den andra perioden. Nyström och Svanberg. Johansson och skott i mål från Filip Schmutny. Han är på bollen Brixhager men den går in i nät. Jönköping tog vara på det här då när man får spela inom det här tövläget. 5-3 och 5-4 kommer mål. Spelvändning gick. Noah Johansson, Svanberg och så bra den i Brixhager med returen rakt ut. Och målet från Rolin. Med 9 sekunder kvar av perioden så är Oskar Rolin tvåmålsskytt i matchen fram till 6-3. In framför Helsingborgs målet men han fick inte med sig bollen Rolin. Istället Olsson Färm, fint. Här kommer Bergström och Bergström gör mål. En smakstart för Helsingborg. Och kapten Bergström tar lite revansch på sig själv. Det var ju han som drällde med bollen. Och rätt in i mitten. Ger man bort bollen. Här är Filip Schmutny. Bra försvarsspel sen Lindqvist. Och så är det läge nu för Helsingborg. Och skott i mål! Vänder tillbaka. Och det är Felix Uusitalo som sätter reducering till 6-5. Efter 9-21. Tillbaka på allvar Helsingborg. Felix Uusitalo. Det är han som ska skjuta eller hitta fram till honom. Då skjuter han på täckande spelare. Då får Nyström läge att lyfta mål. Misslyckas med lyftningen. Bergström då istället. Misslyckad passning. Och Emil Jakobsson kan göra mål för Jönköping. Bergström får inte fram passen. Och Emil Jakobsson gör 7-5. I spel 5-6 efter 18:36. Får de in ett till i öppen kasse då. Här blir frislag för Fabian Hansson. Snabbt igång så att 10 sekunder kvar bara. Bergström behöver skjuta nu. Och gör det i mål! Ja, 4 sekunder kvar. Fram till 7-6. Att göra något på.
Man vinner teckningen, Bergström lägger upp och så får inte ut sitt hallå med sig bollen. Och då drar sekunderna iväg och Jönköping håller undan och vinner med 7-6. Så nära att ut sitt hallå får ett sista läge. Men bollen når inte ut sitt hallå. Och Jönköping står som segrare med 7-6.